Christmas. Ska se det här. Det här är jag. När jag var 16. Man har ju växt några meter sedan dess. En öl tack, en öl tack. Ja, svårt att få kontakt ibland. Ja. Du, Johan. Ja? Kom, kom, kom. Kolla på den här bilden när jag var 16. Okej. Okay. Fattar du? Shit. Fattar du? Det där är jag när jag är 16. Väl lite emo. Lite häftig. Eller hur? Ja. Det är lite sådär. Svårt att få kontakt. Lite svårt att få kontakt ibland. Där fick du till. Tack. Det går ju om man vill. Du, Johan. Ja, ja. Jag kommer hjälpa med det här. Ja, visst. Alltså jag vet inte, det funkar inte alltså. Det är ja, men grejen är alltså, du måste ju vrida den så här. Så sitter hålet. Så. Det är lite svårt att få kontakt ibland. Hallå? Hallå? Bra, var det upptaget eller? Nej, jag vet inte. Det är typ dålig mottagning eller någonting, du vet. Det är svårt att få kontakt ibland. Kära Gud. Ta mig härifrån. Det är lite svårt att få kontakt med den. Tjena. Hej. Ja, jag ska nog gå nu. Fattar inte. Alltså, tror du han förstår svensk? Alltså, typ pratar du inte? Jag vet inte. Ja, visst. Jag vet inte. Jag greppade. Jag förstår inte. Jag tror det handlar bara om att det är svårt att få kontakt. Liksom. Ja. Står i garaget. Varför då? Det är en kille där nere. Lite svårt att få kontakt med helt. Ja, kanske lägen att gå ner och kolla. Läget ligger liksom. Hej! Hej. Vad gör du? Jag ska upp till garaget igen. Hej då. Hej. Jag ska upp till garaget bara, om du väntar en liten stund här. Okej. Vänta där nere. Ja. Men. Ja. Okej. Okay. Jag kommer snart. Ja. Jaha. Undrar om Johan vill vara min kompis. Jag undrar ifall Adam vill vara min kompis. Ni vet vart det här är på väg, va? Ni vet vart det här är på väg, va?
Det är svårt att få kontakt. Det är svårt att vara polack. Det är svårt att hålla takt. Det är svårt att ha frack. Du, får jag gå förbi här? Ja, visst. Oh. Det är svårt att hålla vakt. Hej, Johan! Johan! Du, jag knullade din morsa igår. Fan då. Det är svårt att bli lack.